Avgöra ett derby, hur mycket har du drömt om det? Nej, men självklart, det är något man drömmer om och farsan drömmer också säkert om det och tror han är väldigt glad. Man såg din målgest där efteråt, du bara åkte och åkte. Ja, det var lite internt skämt med några kompisar som jag gjorde uppe i Luleå för ett år sedan, två år sedan kanske det var. Som jag gjorde den och jag var tvungen att göra det nu då, så det var kul. Berätta om målet då, det var ju ganska snyggt. Det var skitsnyggt faktiskt. Så det, nej, men det tjänar och skymmer rätt bra och slänger mest på mål och det var ju stenhårt, så det var skönt. Hur var det egentligen att spela ett derby, gå in där, hela den känslan? Nej, det var avslappnat och köra sin grej. Gör sitt på banan och försöka vinna skiten. Får se vad det är. Du har ingen som helst aning? Nej, jag har ingen aning, så det ska bli kul. Oj, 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 oj. Det här behöver jag faktiskt. På kostlurar på väg upp till Luleå, det är lika bra att ha på sig dem. Det blir en liten roadtrip nu då till Luleå och Timrå. Det är lite kul att komma närmare gruppen lite och det är bara bra. Vem delar du det med? Jag delade med Mika förut, men nu har det varit lite så jag sover själv, så det var jäkligt skönt. Så det uppskattas, det ska ni ha kräft för. Nej, men det blir väl kanske Mario för att Brodin är borta, så det blir han och jag då. Det är nog hyst då? Ja, lite småknep här och där kanske kommer, men det får vi se.